Volvo BM 814 var en traktor för gårdar med behov av stordragare. I Jugoslavien hade man samma behov, men med svenska mat var behovet av dragkraft där mycket stort. Till ett lantbruksföretag i Jugoslavien levererades hela 23 stycken Volvo BM 814. Det kunde man läsa i en tidningsnotis. Och det fanns skäl till att ha många stordragare på de stora gårdarna där. Det största statligt ägda lantbrukskombinatet hade 19 000 anställda och 81 000 hektar produktiv mark. Antalet kor var 28 000 som tillsammans gav 24% av Jugoslaviens mjölkbehov. Här hade en 814 mycket att jobba med. I en reklambild kan man se 5 stycken 814 i rad som plöjer. 23 stycken 814 hade ett saluvärde omkring 2,1 miljoner kronor. Priset per traktor var cirka 91 000 kronor. Idag motsvarar det omkring 522 000 kronor per traktor. Jorden var extremt svårplöjd och förarna körde i skift dygnet runt. Treskäriga plogar användes. På senare tid har det förekommit annonser där 814 säljs i det forna Jugoslavien. Det syns att de har fått jobba hårt. På bilderna ser ni en traktor som har återvänt till Sverige.